Hej säger jag. Det är jag som är Gudrun och just nu befinner jag mig i butiken på Green Street i New York. Jag fick den här idén att öppna en butik i Soho här i New York för ungefär 2 år sedan som vi var på en semesterresa hit i New York. Och då kände jag, vi måste väl ändå ha en butik här i Soho. När vi nu har butiker i Berlin och London och Stockholm och så vidare så måste vi väl toppa med New York. Igår kväll hade vi ju ett fantastiskt event på kvällen med alla inbjudna gäster. Det var 500 personer som hade tackat ja och det var ju över 700 som kom. Så det var verkligen en big bang i vårt grand opening, eller vårt event rättare sagt igår kväll. Och jag hälsade och pratade med hur många människor som helst. Alla ville bli fotograferade tillsammans med mig hela tiden. Så jag kände mig som en rockstar. Modeller som var klädda i grönt naturligtvis till den här öppningen, för det är ju Green Gudrun on Green Street, det är ju vårt budskap här. Och det blev ju väldigt vackert och väldigt trevligt, och att de också hade olika gröna blad och så som arrangerade i håren och som de bar runt i, så att det blev en jättefin grön karaktär på det hela. Skål! Skål!